In, jag breakar hans stance, jag kunde göra en counter-attack, men jag har ju ingen stamina heller för att, ja, jag har inga upgrades på det. Så jag kunde inte do the counter-attack, annars hade han typiskt varit död igen. Nej. Oh yeah, I'm being summoned. Blah. Scouting. The new folder. Sorry? Skölden ger ju såhär stamina recovery boost. Alltså Macke power är mer än mig. För att hans är mer krävande än vad mitt är. Oh, please give me shield. Give me Please. shield. Give Någonting. me. Oh, jag såg den nyligen. Eller jag sa väl det kanske. What country are you from? What? I don't know a fucking way. Oh, thank you. Pris och skatteåterbörningen. Armor. Han, den funkar inte när jag... Jo, så. Armor? Jag tog. Nej, Tor! Motherfucking bitch! I smoke to the man. Akta! Åh. Åh oh, nej, han är redan här. Pass to the man. Åh, kolla på honom. Det tar upp armor då. Ja. Kasta han dynga på oss nu. Alltså... Oh! Nej, men det är inte funny för det är too easy för han. Det där liksom är inga... Fille, vart är du? Jag droppar ju armor. Ja, men, ja men, jo, ja, nu är vi båda på det. Varför ska vi hanta honom för? Oh, fuck. Jag har ju alltid låtit honom.